Tanken för Annie kom ju ändå väldigt spontant. Vi har ju alltid velat göra någonting ihop. Det har vi drömt om sen vi började jobba väldigt bra ihop. Shit, tänk om vi kunde starta ett eget brand ihop. Och framförallt något kreativt. Ja. Din och min vänskap är ju något jag aldrig har upplevt innan du kom in i mitt liv. Även fast den är inte så lång så har jag ju aldrig upplevt en sån här form av djup vänskap som jag haft med dig. Min första present från dig var ju ett armband, ett kompisarmband. Mm. Då blev det så fint att så här, det som symboliserar våran vänskap, och det var ju det som gjorde att vår första tanke blev självklart ska vi göra smycken. Det finns ju inget finare sätt att då så här, ta våran vänskap till en större nivå genom att skapa då smycken tillsammans. Ja, vi har alltid velat göra någonting ihop. Mm. Eller så har vi pratat om från lång tid tillbaka. Mm. Och sen som är det här armbandet som vart ju en sån, för oss vart ju en symbol. Ja. Att vi delade en vänskap, det är lite som att man tatuerar in varandra, att man säger nu sitter jag på dig, du sitter på mig. Och sen så har vi alltid gjort kreativt, och där i alla fall den dagen växte den här tanken hos mig. Mm. Och den är en kvar sedan dess. Mm. Det är därför det betyder lite extra mycket att det är just mycket. Men vi ville ju också ha ett varumärke som symboliserar så här, vänskap och kärlek, systerskap. Och det tycker både du och jag att smycken gör. Det är ju så fin sak som man kan ge i present, men också ett så här, som man kan dela med varandra, samma smycke. Ja, men också kan ge det som present till dig själv för en händelse som har varit i ditt liv, eller om du vill att det ska symbolisera någonting. Smycken för mig är symbol för saker. Ja. Du är ju en av de bästa på att styla smycken. Man kan ha snygga smycken och sen kan det vara svårt att styla dem. Du har ett öga för att få en look att poppa med specifika smycken. Och jag älskar hur du mixar olika stilar, storlekar och så vidare. Så du har ju verkligen inspirerat mig till att liksom också till våga att ta mer. Fler hål. Fler hål har jag nu. Ja, men och jag tycker att smycken, som du precis sa, dels adderar till en look men också till en personlighet. Du kan ju bli ganska mycket tuffare med smycken, men du kan också liksom bli elegant, du kan bli vacker, du kan bli mjuk. Det är kul att leka med. Mm. Och jag tycker att en outfit utan smycken är inte samma sak. Nej. Det är det som är kul, att om du har smycken som du kan ju plocka ihop ut efter den looken du vill ha för dagen. Mm. Jag har ju designat smycken förut och tyckte att den processen har varit sjukt rolig och kreativ. Det är mycket svårare att designa smycken än vad jag trodde. Du har ju inte designat smycken förut, men du har ju som sagt ett extremt snyggt öga. Men det var ju mycket svårare än vad jag trodde. Nu när vi gör det här från scratch, alltså det är ju verkligen en kunskap som du, även om du har gjort en kollektion innan och vet vad du tycker är snyggt, så är det ju allt därifrån att så här, man vill att man ska kunna duscha, resa, man ska kunna tvätta händer, man vill att det ska hålla kvaliteten men ändå liksom vara till ett rimligt pris. Så är det svårt. Alltså jag har ju handlat smycken från både högt och lågt. Både dyrt och billigt och mitt emellan. Men jag har väl liksom på den nivån där vi är, som är någonstans lite mitt emellan, tyckte att det finns det saknas någonting. Utmaningen som driver oss på Annie är ju att det är svårt att vara där i glappet och skapa smycken och designa smycken i tunn fin kvalitet till ett rimligt pris. Mm. Men vi ger ju aldrig upp. Vi ger absolut inte upp. Och det är det som inspirerar mig i det här bolaget. Att vi har lyckats hitta det glappet där vi kan göra riktigt snygga kvalitativa smycken. Där vi liksom verkligen har planerat att det här smycket finns här för ett syfte. Och till ett väldigt bra pris. Ja, och alla smycken som nu är slutresultatet av den här långa processen. Och alla samplesrunden vi har gått igenom är verkligen exakt det jag letar efter. Mm. Och som jag tycker inte har funnits i den här prisklassen någonsin. Så det känns väldigt roligt, tycker jag. Mm. Den första kollektionen heter ju Best Friend Collection. Och det makes ju så mycket sense eftersom att det här varumärket är ju här på grund av att vi är bästa vänner. Ja. Och jag älskar den här kollektionen för den är simpel, den är klassisk. Det är exakt så vi gillar våra smycken. Simpla, eleganta, snygga, stilrena. Och det jag älskar också med just Annie är att du och jag har lite olika stil. Vilket är så positivt. För att jag kommer få in min stil och du får in din stil. Och sen finns det också någonting däremellan som är det där unika. Första kollektionen och hela varumärket för mig är ju en dröm som har gått i uppfyllelse tillsammans med dig. Och det är också därför kollektionen då heter Best Friend Collection. Med våra drömsmycken. Med våra drömsmycken och att vi har gjort vår vision som vi har velat göra så länge och ihop tillsammans med sin bästa vän. Yeah. Första kollektionen skulle jag ändå säga är en kollektion som är gjord utefter vad vi tycker om och vad vi tyckte saknades på de smycken som vi gillar. Från vårt håll är det jätteviktigt att det är kvalitativt. Mm. Du ska inte tvätta händerna med tvål och det ska lossna, utan så här, du ska kunna använda smycket
och bära det every day. Det viktigaste för oss tror jag när vi designar i processen är ju att aldrig släppa våran första vision och att alltid hamna i det resultatet vi vill ha. Är det tunna örhängen vi vill ha, då släpper vi aldrig den tanken, utan då ger vi inte oss förrän vi har det perfekta tunna örhänget. Nej, så det kan ju sägas att vi har ju skjutit på den här lanseringen många gånger. Mm. För vi har ju faktiskt inte gett upp. Nej. Alltså det har varit tufft med leverantörer. Att inspirera andra att vilja göra i den kvalitativa processen vi vill ha, det har varit krävande. Mm. Att få folk att förstå att så här, nej. Ni måste steppa upp för att ni ska vara i vår nivå som vi vill ha. Vi har ju haft människor som är så här, men det här är bra nog. Det är okej. Liksom. Det här är okej. Du och jag kan ju se de lilla små detaljerna, och speciellt du. Som är, fast det här borde vara så, för det kan göra att den här ser ut så här. Om vi framhäver det här så kommer den här smycket att glänsa ännu mer eller vad det nu kan vara. Jag vill byta metall helt. Okej, vi måste byta fabrik. Vi får göra det. Ja, det gjorde vi. Vi bytte fabrik mitt i allt ihop, så bytte vi fabrik. Det är ju allt det här som har gjort att det har skjutits fram, men jag kan säga att jag är så glad att du och jag står på oss. I vår bransch så finns det ju inget som är mer satisfying än att få ett riktigt bra sample. Och det kände ju vi när vi bytte fabrik. Jag älskar jobba med fabriker som är så här, vi ger våra skissar, vi vet vad vi vill ha. Och sen får man ett exempel och där till och med de också tänkt till. Ja. På något som man själv kanske har missat. Och så tyckte jag det var om Italien. 100%. De förstod vad Annie är, de vet vad vi ville och de hade också en kreativ tanke, vilket jag älskar. Ciao, mi chiamo Nicola e seguo la produzione per Annie Jewelry. Ho incontrato i ragazzi già un anno fa e abbiamo collaborato fin dall'inizio a questo progetto. Loro volevano collaborare con una fabbrica basata in Toscana, che come sapete è la patria di tutte le marche migliori. The best of made in Italy è prodotto qui in Toscana. La nostra fabbrica è da 3 generazioni che lavora con tutti i migliori marchi. Occupiamo di produzione di argento, di oro e di materiali preziosi. Att driva bolag och ett nystartat bolag, det är svårt. Det är väldigt svårt. Och folk lägger mycket press på en och vi lägger extremt hög press på oss själva. Och jag menar, vissa av de här smyckena har gått över 10-tal vändor. Och man bråkar med leverantörer, man bråkar med fabriker, vi byter fabriker, vilket gör att man börjar bråka med sina partners. Ändå har du och jag aldrig bråkat. Men det jag älskar med oss är att vi står stadigt och bara ingen försöker få vår kreativitet och vår vision ur schack. Jag hade aldrig någonsin kunnat släppa någonting som jag inte kände 100% över. Och det är det som jag tycker är så coolt i dagsläget med unga kvinnor och i vår bransch. Att vi får möjlighet att sätta högt uppsatta män och stora budgetar och fabriker på plats och bara aldrig ge sig och våga stå på sin egen vision. För det är inte alla som får den möjligheten. Nej, alltså en av våra fabriker var ju till och med så här, ni kan inte ändra en gång till. Vi kan inte liksom pausa för det. När man ändrar så får ju de också pausa andra produktioner för att producera nya. Och då var det vid ett tillfälle där de var så här, nu är det stopp. Vi kan inte, för vi har inte beställt någonting än, så vi kan inte ändra åt er mer. Och vi var så här, vi gör vad som helst, ni måste fortsätta. Ni måste göra tills det blir 100%. Mm. Och det var ju inga roliga samtal. Bland annat, sen är det många saker vi har lyckats med våra hot, tänkte jag säga, men väldigt fina stenar. Som blänker på ett helt otroligt sätt. Och de här stenarna går ju inte ens att välja egentligen. Nej. De finns liksom inte på den här menyn, utan det är liksom off menu. Jag ska vara helt ärlig och säga att jag har varit livrädd för att göra det här. När vi började och jag märkte att så här, shit, det här är mycket svårare än vad jag trodde. Så jag kände verkligen, kommer vi ens kunna lansera? Jag tror inte någon av dig och mig riktigt förstod hur svårt det här faktiskt skulle bli. Min vision i livet är att jag gör ingenting halvdant. Du är likadan, vi gör ingenting halvdant. Och jag har ju aldrig sagt det här till er. Men jag kände verkligen att blir inte det här så pass bra som vår vision är i huvudet, då kommer inte jag att göra det här.
Du har ju lärt dig så mycket genom alla dina år och det bolagen du har byggt upp. Mm. Så självklart vill inte du heller gå in och göra någonting annat som inte känns som ditt eller som du kan stå bakom. Och jag ska väl ärlig, jag känner samma sak. Men att vi står här idag då, det är stort. För det betyder att nu har vi landat. Vi har hamnat och vi har rätt. Kämpat. Och vi har kämpat och nu är vi här. Och det är, förlåt men det är så bra. Det kunde inte ha blivit bättre. Det kunde inte bli bättre. Jag måste också säga att jag är sjukt stolt över dig. För att få se dig glänsa, det var ju det jag längtade efter. Att vi har jobbat ihop så länge, nu förlorade jag dig som min nära hand men fick in dig på ett annat sätt. Och nu får jag verkligen se dig glänsa i det du gör bäst. Vilket är att liksom leda projekt, designa, se saker från nya liksom, håll och kanter och bara liksom, du stöter på problem med bravur. Det har ju nästan varit problematiska samtal in-house också. Med alla vi partners emellan att så här, nu kan vi inte skjuta på det här en gång till. Medan vi står på oss och bara, våra kunder är vårt allt. Mm. Och jag vägrar släppa ifrån mig någonting som inte är det vi har sagt att det ska vara. Ja, så vi har ändrat oss in i det sista. Vi skulle ju ha släppt det här för vadå, ett halvår sedan. Men jag är så glad att vi inte gjorde det, jag är så glad att vi faktiskt har stått på oss. Mm. För slutresultatet nu är ju alla väldigt nöjda med. Vilket jag är så nöjd. Det jag älskar med Annie är att hela startade med ett smycke utan att vi ens visste om att vi skulle lansera Annie eller att Sven skulle skapa det här företaget. Hon fanns ju inte liksom. Nej. Och då grät vi över ett smycke. Och sen flera månader senare så har vi arbetat för att få till det här och man har nästan glömt bort liksom att vi ens gör det här ihop. Tills man står där och får det första samplet och vi bara brister ut i gråt. Det är ju en så jävla tydlig symbol för vad både smycket men också så här, vad det här betyder resan, för oss. Ja. Det är vårt starkaste band det här. Jag tycker att vår vänskap också växer i och med det här. För vi har liksom gått i ett nytt stadie i vår vänskap i och med att nu får vi två skina på två olika sätt bredvid varandra. Mm. Det är inte många som jobbar så bra som du och jag gör. Och det är har du varit rädd för det någon gång? Aldrig. Inte jag heller. Men det är det som gör att allt blir bra i slutändan. We work really good together. Kramar mig aldrig igen. Jag älskar ju bolag som antingen så här, drivs av en hel familj eller bolag som startar på grund av så här, vänskaper och det bara blir så bra. Och jag älskar ju att höra om andra bolag där det liksom har startat på grund av relationer. Det finns ju egentligen inget finare än att stötta typ en family business. Och det är det som jag tycker är så fint med oss. Alltså att du, jag och Lukas seriöst gör det här ihop. Det är en ynnest. Nej men det är en ynnest. Det är helt sjukt att vi får komma till kontoret och ha våran vardag med att jobba med våra bästa vänner varje dag och att det funkar så bra. Det är väldigt, det har vi visat varandra många gånger, att det är få människor också som jag har i min närhet som jag hade kunnat jobba med på det här sättet. Ja, men att få skapa i den miljön, jag tror inte folk vet om hur svårt det egentligen kan vara just med att designa och vara kreativ. En kreativ person kan inte bli störd i sin kreativitet och vi har en förmåga att inte störa varandra. Utan vi snarare bara lyfter varandra i varje rum vi är. Så att få skapa i vår miljö, det är det som jag tycker gör Annie till något annat. Det är därför ingenting är jobbigt och tråkigt. Nej, och vi har möjligheten att få fram vår kreativitet på det mest lätta och bästa sättet. Och vi tre blir också som mest kreativa i varandras rum. Ja, och det är därför jag älskar Annie. Abbiamo deciso nel tempo, a differenza di tante altre fabbriche, di portare all'interno tutti i vari step della produzione, quindi dal design alla prototipazione al casting, l'incastonatura dei diamanti e delle pietre preziose, ma anche la placcatura e la rifinitura. In quanto secondo noi dare tutti i servizi all'interno e non avere altri partner esterni può garantire il massimo della qualità. Ed è questo anche uno dei motivi per i quali Eni e altri marchi hanno deciso di collaborare con noi nel tempo. Io ho uppvuxen och lärd med att du ska inte ha företag och business med din familj, med dina bästa vänner, med kusiner, syskon, pojkvänner, flickvänner. Business är business, familjerelationer är familjerelationer. Det sitter i mitt huvud. Mm. Så för mig var det liksom helt sjukt när vi lärde känna varandra att så här, vi kan jobba ihop. Och sen även när jag skulle starta det här så fick jag höra från olika håll att så här, sära lite på vänskap och business. Alltså för att vi är inte så pass liksom, bra vänner.
namnet. Jag älskar ju Annie. Ja, men det är många som frågar så här, vad är det? Vad betyder det? Vart kommer det ifrån? Vi satt ju spånade på namnen dag. Och det bara poppade upp i mitt huvud. Annie. Du är väldigt duktig på namn faktiskt, måste jag säga. Men min mammas första roll var Annie i Annie Get Your Gun, som är en musikal. Och jag har alltid älskat det namnet. Och sen så la jag bara en annan betoning på det. Annie. Och bara var så här, nej men gud, jag älskar det. Jag älskar det, jag älskar det. För jag ser också. Jag ser så tydligt. Henne, så där framför mig. Jag älskar det, Annie. Men och jag tycker att det är en person som man får lite välja vem det är. Mm. Alltså vi berättar ju inte. Alltså, jag ser ju tydligt i mitt huvud och tydligt i ditt huvud. Men jag tycker att hon är en person som alla får välja själv vem hon är. Mm. Man kan vara henne, man kan vilja vara henne, man kan se upp till henne, man kan vilja ha så mycket som henne, men ja, det är upp till dig själv. Det är därför hon internt heter Annie Hu. Mm, exakt, för att vem vet, det är upp till dig. Det är upp till dig. Du har så mycket i dig, i din kreativitet som måste få fram. Och det är därför jag älskar vår plåtning, för den är du. Den är alltså high-end, den är klassisk, den är clean, den är snygg och helt skev samtidigt. Mm. Men den återspeglar också på alltså, vår kollektion, så här, systraskap. Ja. Vi hjälps åt, vi piffar varann, vi är tjejer som hjälper tjejer, det är bästa kompisar, det är kvinnor, äldre kvinnor, yngre kvinnor som bara liksom finns där för varann. Och jag älskar också att vi skapar allt. Alltså det är vi som skapar allt, du, jag och Lukas. Som med alla resor man väljer att göra så ser jag ju Annie just som en resa. Alltså, jag ser inte vart Annie skulle vara slut någonstans. Alltså när jag tänker fram så ser jag ju bara någonting jättestort. Jag ser utomlands, jag ser stora saker i Sverige, jag ser... Alltså det är min vision och min förhoppning. Sen att om vi kommer komma dit, om vi har kraften att göra det vet vi inte. Men när jag ser min framtidsvision så är det väldigt stort. Och jag ser också alla saker vi har gjort tidigare, alla erfarenheter vi har fått, alla brister vi gjort och alla misstag vi lärt oss av, ser jag ju verkligen som att det tar ju vi in i det här bolaget. Det här är som vår stora syster som vi kommer ta hand om på bästa sätt och älska. Alltså, till the day I die. Ja, men verkligen tills vi dör. Och att så här, jag känner ju att du också och jag har väldigt mycket mer kött på benen nu jämfört med när du startade en andra bolag. För som du precis sa, du har ju lärt dig så himla mycket. Du har verkligen byggt ett stort bolag. Och den bästa känslan. Alltså ett, när man tittar ner på sig själv och bara, gud. Vi har designat det här. Det här är vårt. Ditt och mitt, det är helt sjukt. Och sen två. När man går eller sitter på en lunch med kompisar och de bara, var är dina örhängen ifrån? Bara, I can't tell you. Alltså det är den bästa känslan. Det är så det är den bästa sjukt. Känslan. Och bara, nej men de är så tunna och fina. I know. I know. Att folk ska gå runt med våra smycken, det är för mig helt sinnessjukt. Men det är därför vi har gjort och byggt hela bolaget på detaljer utanför just smyckena. För att folk också ska känna sig en del av oss. Och en del av vår familj. Som är våran ask som jag tycker är helt otrolig. Och som sen senare med andra surprises som kommer att komma. Men det är hela vår... Men vi verkligen har ju tänkt en helhetsbild kring det här. Ja. Alltså kring Annie och att du liksom ska få hela bilden när du bara beställer hem. Ett smycke, två smycke, tre smycken eller ingenting alls. Så du bara kan få känslan genom att kolla på allting. Och jag vill ge folk en exklusiv resa upplevelse, och upplevelse när man är hos oss, vibar med oss och handlar ifrån oss. Exakt. I never leaving you baby. Men det var jättekonstigt. Okej, okay, ska vi bara kramas? Nej, vi kan inte. Jo, vi måste. Tyvärr, vi kan inte. Vi måste kramas. Men då vill jag vara här bort. Okej, okay, ett. Där. Ge varandra en kram. Vi lanserar 24 timmar. Ja, men sluta! Krama mig bara. Jag vill åka in i din fan. Du kan inte skratta sådär. Men ge mig kram, nu måste vi ha en kram, känner jag. Nej, nej, vi kan inte. Vi gör en high five. En kram kan vi inte så vi har det. Vi gör en high five. Ja. Sweetie. Du får kolla där nu då. Okej. Okay. Yes. Men gud, du börjar gråta liksom. I love you. Vi gör bara en high five. Ja. Ah, vi gör om den. Vad gör du, Bianca? Vad gör du? Jag har ja. Hon sitter här bak. Det gör du med, ska sägas. Okej, okay, ta en till då. Annie. Annie who? Annie you? Annie me? Annie who? This is gonna be great, sweetie. You and me together.